Livets hårda vind har blåst över ett människobarn i dess fagraste blomning. Hon föll som ett offer på förvillelsens altare. Den nya tidens framfart har också hänsynslöst dragit in över vår lugna vrå av världen. Men vad tjänade detta offer till? Gud alena vet. Kanske menade han det som en varning åt oss andra. Kanske ville han säga, tung faller domen över hänsynslösheten, förvillelsen och egoismen. Tung faller domen över förföraren. Ty, säger jag eder, den som förför en av dessa mina minsta, honom vore det bättre att en kvarnsten hängde som hans hals och han sänktes i havets djup. Guds straffdom faller tung över människorna. Men det är dock bättre att en människa faller såsom en förfärande varning än att hela folket förgås. Amen. Och nyss var det ändå sommar. Den kommer aldrig igen. En sommar får aldrig leva som också man vill ge sitt liv för den. Minns du, Kerstin, när allting stod i blom? En gång för evigheter sedan. Där de vackraste flickorna bo. Bra! Tysta! Kom upp! Hallå!
Ja, vi är stolta över det, Göran. Både mamma och jag. Visserligen höll på att skämma ut det stendalska namnet genom att bara ta hem ett AB i matte. Men vi får väl förlåta dig och hoppas på bättring. Och nu har du äntligen gjort det förtjänt av vila. Marianne var där, söt som socker. Solbränd och stark, och med hödoft i håret skulle jag komma igen, sa hon. Och då skulle hon stå där och vänta på mig. Trogen in till döden. Och förenar oss i ett fyrfaldigt leve för Göran. Leve han! Ra, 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 ra! Så länge orkar Marianne inte vänta. Sjung om studentens lyckliga dagar. Låt dem oss fröjdas i ungdomens år. En klappar hjärtat med friska slag. Och den ljusnande framtiden vår. Inga stormar än i våra sinnen bo. Några dagar efter studenten, när den värsta villevallan var över, får jag ut i farbror Anders gård i Helmosocken för att koppla av helt. Ut på vischan till de små måttens människor, som pappa brukade kalla dem. Låt ska man vara tvungen att höra på sånt, va? Jag tycker den där kaffekvarnen låter bättre då, va? Åja, men låten doftar kaffe kan man nog svälja nu. Nej, det var fasligt vad du var tidigt upp idag. Klockan är ju inte med 8. Ja, jag tar sedan hit när han kommer. Upp med tuppen heter det. Akta du så att det tuppen hör det. Här är det jädrans långsamt som har gjort något annat än sover. Ja, men jag gör nu rakad och allting. Ska inte klä på dig förresten. Nej, har du mottagning för honom, va? Ja, men vi tänkte sätta potatis idag. Vi får hjälp från Fredrik. Ska du följa med? Potatis? Nej, du. Men några blomfrön kan jag putta i åt om du vill. God morgon. Stendal. Jaha, kliv fram och hälsa du. Det är Göran Stendal, det är en brorens pojke. De har tagit familjenamnet efter gården här, så. Det enda de tyckte om på den här gården, det var namnet, därför flyttade de till stan. Ja, tog namnet med sig. Ja, men de kunde väl för fan inte ta gården också. Kerstin heter jag. Ja, kom och hit nu då. Ja, så det där är hjälpen från Fredriksten. Jo, du. Du, Sigrid. Kan jag få låna en overall utav dig? Jag ska med ut. Det var som fasen vad den lusten kom hastigt på. Du tänker väl inte pilla ner blomfrön mellan våra potatser? Va? Varsågod. Det finns några griller i Kerstin, du säger. Hon kommer från ett bra hem. Åja, mitt hem är inte så pjåkigt det heller. Och förresten så ville ni ju ha hjälp. Ja. Ja, det känns inte som det är någon värme än. Ja, det blir väl bättre fram på eftermiddagen så. Ja. Ta och släng upp de här två säckarna så ska jag spänna på. Okej. Du är för liten för sånt här, du. Ta bättre grepp. Ja. Där. Du ska inte se så retsam ut nu. Ja, ja. Mm. Gammal är du egentligen? 15 år. 14,5. Och ni? Nej. Du kan gott säga du. Det gör vi till alla här på trakten. Utom till prästen, honom är vi kyrkoherde med. Ja, jag är 19. Snart blir jag 20. Mm, då får jag väl säga farbror då. Åh, känns potatisen i ryggen på det? Ah, det är inte mekaniska grejer, det är sånt här jobb, va? Inte för oss bönder med 40 tunnan, inte.
Ja, akta dig så du inte får jord på fingrarna nu. Det är ont om den varan på den här trakten. Det är ju riktigt duktig du. Du, vad gör man i den här avkroken om man vill ha skoj en kväll? Skoj? Ja, dansa och sånt. Jag får gubba på hjärnan om jag inte får träffa folk. De brukar dansa nere vid sjön om somrarna. Vad gör ni resten av året då? Ligger i det, va? Fällarna brukar vara så trött så är mest lust att lägga. De har möte på skolan imorgon kväll. Asså, ja, då får man kila dit och se hur det är då. Tycker du det är tråkigt? Ja, gör inte du. Trivs du här? Klart att jag trivs. Inte alls. Tror du jag inte hinner med, va? Jo, det är klart att du hinner med. Hon kommer ut för ängarna vid Fugare by. Hon är en liten kulla med mandelblommans hy. Ja, som mandelblom och nypomblom långt bort från väg och by. Där aldrig det dammar och vandras. En liten kulla från Ljugareby. Ja, det är en stilig sak så där. Ja, men det är vidare nytta man har att ta händerna i sån här dag inte. Nej, det blir lite stel efter potatisätten. Hörru, nu tycker jag Kerstin ska sjunga en bit. Ja, visst. Visst, och det är en liten sångfågel må du tro. Jag kan inte. Kan inte du? Hon får sjunga från kyrkläktaren ensam på söndagar. Ja, visst, det är klart. Vad ska vi ta för någonting, va? Ja, men du, ta den här, den där, vad är det, heter det? Blott en dag, ett ögonblick i sändar. Bra, den är jag fin på, ta den. Blott en dag, ett ögonblick i sänder. Vilken tröst är vad som kommer på. Allt ju vilar i min faders händer. Skulle jag som barn väl längsla stå. Han som bär för mig ett faders hjärta giver ljud åt varje nyfödd dag. Dess beskärda del av fröjd och smärta, möda vila och behag. Säg farbror,
Hur gammal är Kerstin egentligen? Kerstin, ja... Nej, jo, du är 17 år. Hur gammal har hon sagt till dig att hon var? 14. Ja, du har varit hennes liftkukul hela dagen. Nej, jag måste nog kila hem nu. Ja, kanske det. Ja, adjö. Adjö med dig, tack så bra för idag. Adjö. Kommer du med upp till skolhuset imorgon kväll? Jag vet inte. Jag får nog inte. Va? Får du inte? Ja, det är skojigt med ungdom du säger. Alltså? Märkte du när han sjöng? Va? Hon släppte honom inte med ögonen ett ögonblick. Hon tittade på honom med hela ansiktet. Jag kan svära på att hon går till skolhuset imorgon kväll. Skulle bara fattas. Va? Jaha. Hörru du, hej. Hej. Hej, du går till skolhuset va? Det är bra, var borta för att åka med. Jaså, det kom hon inte. Vilken hon, va? Jag var nere på gården och såg mig om ett slag, va? Ja, inte. Du, jag såg en underlig kurre som gick och strök där nere. Vem var det? Jaså, det är Torsten det. Så. Han är lite efterbliven där han var sedan födseln. Mm-hmm. Fredrik tog hand om honom som barn. Hörru, du, går du och spionerar på mig egentligen, va? Spionerar? Och annat att göra. Nej, jag var på väg upp till skolhuset. Det är ju lördagkväll. Man skulle ju se vad ungdomarna tar sig till. Ja, vad är det för möte de ska hålla där? Ja, det är ungdomen här i socknen. De har en förening. De styr och ställer och har... Ja, men något särskilt eller? Ja, det är en sån här amatörteaterklubb. De spelar och strider. Så har de studiecirkel också. Alltså. Ja, det är väl mest för att komma tillsammans och leka och dansa skulle jag tro. Det är långt mellan gårdarna här i socknen. Så. Ja, blir det dans ikväll då? I skolhuset? Du är galen, nej. De har ju prästen på sig redan då. Du förstår, han anser att den enda förening som Gud tillstade det äktenskapet. Oj då. Och det går i folk, va? Ja. De har ju det religiösa med sig. De snålar också för det. Men du själv då? Vart har du själv egentligen? Ja, gissa det du. Ska du följa med upp till skolhuset då? Ja, ni lever alltid bakvatten här på landet. Ja, bak eller fram, det vet jag inte. Men aktade så att inte Fredriks hörde. De står på tå för prästen. De... Kom så går vi. Vad går vi inte in för? Ja, hur roligt. Varför står vi här egentligen, va? Bara och vänta sig. Skolan är låst. Ja, låst fan. Det är väl enkelt att hämta nyckeln. Klas gör fråga. Ja, varför kommer han inte då? Fick du nyckeln? Hörru. Ja, det blir ingen möte. Vi kommer inte in. Kyrkoherden har tagit nyckeln. Han lämnar inte den ifrån sig. Ja, fasen nu då? Vi har fått lov från skolrådet. Det är väl inte hans skola för tusan, va? Då slår vi in dörren. Kom igen! Lugna i sig! Inget är hälsa upp oss. Lönar sig. Ta ett lugnt. Som vanligt. Vi tar möten en annan dag. På onsdag, va? I fan heller, nu ska vi inte pressa och leva jävla. Jag på fan! Nej, usch, nu tror jag vi tar och går hem, va? Nu släpper vi inte fram henne inte. Är det stängt så är det. Var vänliga, gå åt sidan. Nej. Stopp. Präst, satan. Gå åt sidan, sa jag.
slyngel. Så ni tar det till? Ja, resten stängde skolan för oss. Ja, det är också ett sätt att stänga en kommunal lokal för folket. Men det är ju lika dumt att bära råd som ni gör. Det kommer ni väl ingenstans med. Nej, vi vill inga fler möten upp i skolan nu inte. Men det bara stå här och glo inte. Ja, det blir er sak det. Men om ni är lugnare nu så kan ni få ta hand om min gamla loge på utmärken där borta. Den kan ni ju sätta i stan och så har ni någonstans att hålla er till. Ja, tack. Det var ju bra. Tack för det. Kom hit så har jag ett förslag att göra. Kom på. Kom grabbar. Det var väldigt positivt. Vad farbror Anders föreslog var helt enkelt att ungdomsföreningen skulle överta hans oanvända loge och sen efter bästa förmåga göra en möteslokal av den. Det var en sorts kolumbägg. Där var en hop med ungdom som inte hade tak över huvudet och där var ett tak med fyra väggar som inte var till någon direkt nytta. Men jag stod och överraskade mig med att se efter Kerstin. Som inte kom. Ja, det är väl bara att sätta igång det då. Ja, tack för det. Men vi får nog bereda oss på hårda nappatag. Inte bara vad ekonomin angår. Men om vi håller ihop och vill så ska vi nog klara det. Det blir nog bra. Vi börjar röja imorgon, först som sist. Och alla som vill ta ett extra tag så är ni hjärtligt välkomna till bygget. Och ska vi... Kerstin ikväll. Men där kom Sylvia bjöd upp. Ja, där kom Sylvia bjöd ut sig. En djuptrutad pudding från socknen. Hej hopp, min sköna! Och lyssna på musiken från logen. Är det våran gamla loge det, ja? Ja, så det, från och med ikväll är det deras loge. Jag tänkte det var bäst att slå ett slag för den goda sakens skull. Vad säger du om det? Jag säger, vill du ha bråk med kyrkoherden så? Ja, kommer det väl att heta att faderna sviker kyrkan också. Men han måste väl ta reson någon gång, prästen. Gå på dansa, Sigrid, va? Jaså. Jag har ju aldrig fått tid med förr. Nu är jag för gammal. Du? Gammal?
Nej, men Sigrid! Vänta på dig ikväll. Gjorde du? Mm. Du ska inte ge dig iväg, va? Och jag måste hem. Det är ju lördagskväll. Det är ingen som frågar efter när du kommer. Vad vet du om det? Får jag följa dig hem? Nej, hitta själv. Godnatt. Du, Klasse, ska vi inte fråga Vitsippan om han ska vara med också, va? Det är inte lönt. Han är för fin. Vad fåniga han är. Har du tillräckligt med grabbar till imorgon? Nej, inte nu. Anteckna mig, då är det Bussi. Mm? Stendal. Stendal. Det H. Nej. Utan H. Nej, du är så tungklädd. Det är kyligt. Såg du vad jäntorna glodde på sig ikväll? De är avundsjuka på mig, du. Mm. Varför det då? För att du dansar med mig, förstås. Jo då. Det är tjusigt med student. Mm. Syn bara att jag har träffat så få. Mm. Och de jag har träffat var så malliga. Asså du. Är du mallig? Mm. Kan du vara övertygad om att jag är? Ordentliga fönster insatta på den här logen, va? Och elektriskt ljus indraget. Mm. Och värme och varmvatten, va? Va? Ja, se till att vi får taket lagat först så det inte regnar in. Ja, det är klart vi ska göra taket i ordning. Vad fasen tror du då? Och sen ska jag fram plank till bänkar förstås. Och tiljor. Va? Tiljor, en scen. Hörru, du sa att du var med och spelade teater i stan. Du skulle kunna få vara med och göra en roll i en pjäs som vi håller på med här. Vad då för en pjäs? Värmlänningarna. Värmlänningarna. Ja, kanske inte så nytt precis, men... Jag tror att det skulle locka folk till invigningsfesten fram i höst när vi får kåken klar. Du skulle kunna göra Erik. Ja, jag är nog inte här i höst. Nej, det är du säkert inte. Men tack ska du ha i alla fall. Vem är du tänkt skulle spela Anna då? Ja, det är en flicka som aldrig har varit med förut. Ja, hon står där uppe förresten. Kanske är lite vågat, men jag tror hon kommer att bli bra. Kerstin? Kerstin? Ska du vara med i en pjäs? Jag? Ja, just du, ja. Men det kan jag inte. Visst kan du om du bara vill. Ja, och får. Du förstår att det är en stor, riktig roll, ser du. Att prata med henne, Göran. Övertala henne att vara med. Jag vet att hon kan, ser du. Kan du komma från imorgon? Eftermiddag. Mm. Jag ska försöka. Fint. Thank you.
Sitter du och drömmer? Jag drömmer inte. Jag tänker. Kan du tänka du? Ja, kan du? Mm-hmm. En sån här dag vill man bara tänka på vers. Ligga och dikta. Men jag vet inte om det kommer sig av att det här är så sagolikt vackert. Eller om det beror på att du är här. Vad tror du? Hur skulle jag kunna veta det? Finns det kräftor i bäcken? Ja då. Ska vi försöka fånga några en kväll? Nej, får vi inte för till hösten. Ja, men då är inte jag här. Nej, det är du inte. Förresten, varför skulle du inte sitta och drömma dig bort en sån här dag? Verkligheten är väl aldrig så bra att man inte kan drömma den bättre. Kerstin! Var är du? Kommer du att hälsa på? Och vem är den grande pojken var med dig? Det är Göran. Ja. Har farfar sett det komma? Ja då. Han satt som vanligt när vi beställde middag. Ja, så han väntade på gammeljödan. Och så länge som han har väntat så skulle han tro att gäddan snart är lika gammal som gubbstrutten för. Ja, hon ja. Gubbskrälla. Vi räcker till mat åt katten ändå. Ja, katten ska väl leva han med. Ja, kan den få annat en småmört och snogärs på kroken när Gädda står på lur och tar all risken för henne. Va? Farbror skulle pröva på med spinn. Spinn? Några nymodigheter går inte gammelgäddorna på. Inte här i Helmorsoken inte. Men om man vill se hur en riktig Helmorgädda ser ut. Så kan jag gå och titta på Kerstins moster. Men ta sig tillvara för hon bits. Johan, ja. Farmor och farfar. Ni behöver inte tala om för någon att ni har sett oss tillsammans. Vad tål inte moster Anna att lilla tusen har blivit vuxen och vill ha en kvar? Ja, varför skulle hon inte ha det då? Ja, han har blivit så gammal som han säger som det är. Och du ska vara snäll mot henne du, för det är hon värd. Vad var det för en pojk? Du, vet du vad jag tänker på? Om jag skulle bli riktigt nere någon gång så att allting var precis svart. Då skulle jag gå till de här gamla. De skulle hjälpa mig. Vad sa du? Hör efter din sladder. Hör du, jag vrider om näsan på dig om du inte talar om det för mig. Nå! Kom till mig om någonting blir svårt för dig. Jag ska bort och dricka kaffe. Va? Jag ska på kyrkfika hos Fredrik. Ja, så det här är nog inte något vanligt kyrkkaffe. Det blir nog mera grovdoppa, tänker jag.
Men varför har de bjudit dit oss då som inte var i kyrkan? Ja. Och varför aldrig dit? Utskälld kan man väl bli ändå. Först ska du höra, jag misstänker att prästen också är här. Och att de tänker ställa till med någon jävelskap. För logen va? Ja, han gillar nog inte det han. Nej. Ja, folk är så tjockskalliga och småaktiga så man kan bli förbannad. Det var ju knappast att Felix ville göra arbetsskifte med mig för det här. Nej. Ja, Sigrid gillar nog inte hon heller. Nej, stackaren. Hon påstår att hon inte kan se prästen i ansiktet mera för det här. Sigrid! Vänta nu så får du trevligt sällskap. Hej, Sigrid! Hej. Det var andra prästen. Jo, nej. Jo, tecken. Tack. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. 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 Ja, jag börjar väl här. Tack. Varsågod, kaffet kommer där. Ja, tack. Varsågod, herr Persson. Tack så mycket, kyrkvården. Tack. Ska vi ha socker? Tack. Se det för flicka. Hoppsan. Ja. Tack. Skvimpa i lite åt mig också nu. Det gör ingenting om det kommer på fatet. Jag tycker om att dricka på fat förresten. Det blir mycket så. Tack. Varsågod och doppa kyrkoheden. Ja, tack. Tack så mycket. Tack. Det ser gott ut det där, Anna, men jag håller mig nog till skorporna som vanligt. Varsågod. Tack. Förlåt. Ja, det tycks artar sig att bli ett gott år för jordbruket. Ja. Regn och värme i lagom proportioner. Så ser det ut, kyrkoheden. Mm. Det är han med mig och gallrar rovor imorgon. Ja, man ska väl pröva på det med. Ja, det är ett hårt arbete, kandidaten. Men lärorikt för den som vill tänka på framtiden. Ja, så är det med oss. En del är det förunnat att gallra. Andra måste gallras bort. Hur går det med rovorna då, kyrkoheden? Hur sa? Ja, menar knölarna som sitter kvar i jorden. Det är för deras skull man gallrar, herr Persson. Jo, men till det fordras det både omtanke och kunnande, kyrkoheden. Jag hade hjälpt en gång som gallrar bort varenda rovar ett ogräs och sitter kvar. Så en måste nog lära känna plantorna, kyrkoheden. Var ska han ha? Jag har väl avtalat om arbetsbyte med farbror som vanligt, va? Det sägs att herr Persson har blivit ovanligt rundhänt på sista tiden. Så? Ge bort av sin egendom. Och så lär det arbetas där på högmässotid. Gratis. Kan du löna sig? Ja, sen är det så att de flesta av våra ungdomar här i socknen, de har ju så mycket att göra under veckorna så att de måste ta helgdagarna till hjälp sig för att hinna med någonting för egen del. Söndagen är helgad åt kyrkan, herr Persson. Ja. Det ger dåligt utbyte att försumma det andliga. Ja, det är mycket dåligt ställt med kyrksamheten hos ungdomen här i byn. Idag var väl inte mer än halva ungdomskören i kyrkan. Nej. Snart vill de väl att man ska ta upp psalmsången på grammofonskiva. Vore det inte bättre att ta upp predikan istället? Ja, jag menar, det är så vackert att se ungdomarna stå där uppe på kyrkläktaren och komma. Varsågod. Tack. Hur många ungdomar var det i kyrkan idag, Anna? Två, utan dess barnen. Tre, det var som vunnen. Ja, men sparka boll på söndagarna, det ger de sig tid till. Det kanske är roligare det, pastor. Det som är mest beklämmande är i alla fall att en del äldre församlingsbor ger ungdomen dåligt föredöme. Jaså? Genom att svika kyrkan. Ja, sen måste dela upp det lika delar sig. Man måste tänka på det lekamliga också, kyrkoheden. Som i Perssons loge kan tänka. Mm. Ja visst, det är bra. Ha sin lekamen under tak när det regnade, tycker väl kyrkoheden också inte sant? Ja, så fick han logtaket lagat åt sig. De gör vad de kan. Det är de som ska hålla till där, inte sant? Så ska det väl spelas teater där också, tänker jag. Och dansas. Och visas film. Skulle det vara något fel på det då? Va? Det unga släktet är inne på fel väg. De skyr kyrkan. De har inte öra för allvarsord från äldre och erfarnare. De aktar inte på äktenskapets helg. Nåja, det ligger väl i tiden med all dess oro och jäkt. Inte ens landsbygden har blivit förskonad. Falska profeter finns överallt. Hör på dem där. Ja, allt detta söndagsidrottande och vanhelgande av sabbatsdagen. Alla föreningskvällar med dans och slippriga sånger. Det är ogudaktigt. Det är fördärvet. Är det kristlig fördragsamhet med de unga kyrkoherden? Ja, de här
tycker att ungdomsfrågorna stötts och blötts länge nog ute i gårdarna. Var på tiden att vi kom någon vart. Tidens ungdom är rutten. Därför måste den förnuftiga stå rak. Beredd att bekämpa patrasket. Patrasket? Jag tycker kyrkoherden dömer lite utan hänsyn nu. Patrasket är inte ett hårt ord. Jag dömer efter vad jag ser. Den ungdomen och det bygget står under straffdom. Sen. Jag har lovat att spela några bitar på orgel, men sen så fattar jag, förstår. Vi träffas upp på vloggen, va? Men Kerstin, Liber sa att vi skulle läsa igenom pjäsen för första gången ikväll, och det går inte om inte du är med. Du lovar säkert, va? Vet inte. Kerstin, varför är du rädd? Vad är det med dig? Jag blev törstig och gick ut för att dricka. Du bjuder väl här i Stendal ett glas, Kerstin? Ja, tack. Det gick bra med skopan. Spela något stämningsfullt eftersom det är söndag. Va? Landsbygden in på livet. Det var som att krypa genom en leråker om våren. Man fick ont i ryggen och i knäna av det och undrade vad man gick där för. Och ändå gick man fast man kunde ha sluppit. Det var något som drog en vidare. Själva jorden som låg där vidöppen och sa: kom och ta i mig med dina händer. Det var solen och sommaren som kom. Och det var Kerstin. Göran! Göran, vad är det med dig? Du. Ja, det är ingenting. Jag blev bara yr ett slag. Ja, det är okej nu. Thank you.
du, Kerstin? Ja. Hör du? Jag håller mig för god för att kyssa flickor med våld. Du får fan för din jävla snuk. Var det något mer med att säga skit, va? Nej. Bra. Ja, nu har du fått fart på knarren igen. Vad var det för fel? Ja, det var någon som hade roat sig med att hela någon skit i tanken när jag var uppe på logen här om kvällen. Hela munstycket hade bäckat igen. Ja, det var väl någon som ville åt det förstås. Tanke det. Det var tur att du är i utförsbacke på hemvägen. Så man slapp gå och skjuta på. Ja, Kerstin hjälpte väl, va? Nej, stäng av den där! Hur vidare ska du ha någon mat? Nej, tack du. Det är midsommarafton, Sigrid. Och du har inget hjärta. Hej! Hej du! Kör du, ut och knarra midsommarknarren då nu. Hälsa flickorna! Ja. Vad sitter du här och väntar på, Sigrid? Ja, vad har jag att vänta på? Så här kväll stannar jag väl inte hemma, va? Jag får ju bara lust att gå ut över marken och känna hur det doftar. Du, det är nog satyg i reset en sån där kväll. Sigrid, du ska gå ut och vara tillsammans med den andra ungdomen för så. Där är folk, du som är ung. Ja. Ja, det ska vara hans egen far som säger det. Ja. Har du kaffet på när jag kommer tillbaka då? Det brukar jag ha. Kerstin, du blundar ju med fel öga. Precis som den där hunden. Den vill jag ha. Men försök igen då. Mm. Ej, om jag blundar med det andra ögat så kommer jag inte att träffa någonting alls. Ja, men blunda med bägge två då. Mm. Bravo, Kerstin! Fick jag handen? Men vad fet den var. Titta, Göran. Ja, kom nu. Hallå? Jag vill inte dansa, Göran. Kerstin, varför är du rädd att dansa? Rädd? Ja, rädd. Du vågar inte fast du gärna vill. Jag märks på dig. Kan du inte? Jodå. Brukar dansa ibland på rasten i skolan. Kom då.
och där björkskogen drömmer, hamnad av månljus och sol. Skogstjärnen fjärran sig gömmer, blå som en vårblig viol. Ständigt jag dit ville ila, alltid jag där ville bo. Blommor, ett par rosor i din vård, och du må ej vara ledsen, min kära, för de rosorna är komna från en konungagård, och det vill svär till att komma dem nära. Den ena den är vit och den andra den är röd, men den tredje vill jag helst dig förära. Den blommar inte nu, först när givaren är död, men då blommar den rätt länge, min kära. Vad är det för en blomma? Det är minnet. Allt man har kvar när den är borta som man är kär i. Kanske det minnet blir en vacker saga. Kanske det. Tänk om jag hade fört dig till världens ände i natt. Skulle du få? Skulle du göra det? Ja. Nej, jag måste nog gå hem. Kärsti, det är ju midsommar bara en gång om året. Hade du roligt ikväll? Ja. Men du behöver inte tala om för någon att jag dansar. Jag är inte för Sigrid heller, för hon talar om hos oss med samma. Skulle de sätta dig i jungförbud då? Som förr i tiden? Ja. Då ska du plocka 7 blommor också och lägga under huvudet. Nej. Det är alldeles för sent. Midsommarnatten är ju snart över. Kärsti. Dumbom. Varför skulle du fördärva alltsammans när det var som packas? Kärstin. Kärstin. Kärstin, vänta! Får jag träffa dig imorgon? Kärstin var osynlig hela midsommarhelgen och fortsatte sen att hålla sig undan. Och dagarna gick. Vi var redan en bra bit inne i juli och hade satt igång att bärga hö. Det är bra det. Det är fint.
Det blev skinnknött foten, jag ska dra upp. Aj, fan. Åh, vet att dra tag. Aj, ja! Hör det så ont? Ont, jag kan inte hjälpa att jag skriker. Dra, för fan. Åh, hej, nej, vänta. Benet blir längre, jag tror jag bröt mig. Jaha, nu då. Ja, visst, jag tror att jag hugg i ett tag nu, så ska jag försöka komma hem på något sätt. Men vi tar vägen över prästgården. Ja, prästen får se på fan så länge jag har det andra benet frisk. Jaså? Jaha, ja, jag förstår. Tack. Jag måste bli kvar på sjukhuset. Hur länge då? Vad vet jag. Benet är brutet. Det var straffdomen nu. Du har haft lätt att måla fan på väggen, du. En vanlig olycka, ingen straffdom. Vad gråter du för? Ingenting. Jag bara undrar vem som ska ordna allt arbete på gården när han är borta. Det jag tänkte på ingenting annat. Jag ska hjälpa dig, ja. God middag, syster. Bara regn. Ja. När det sätter till att regna så här, då slutar det aldrig. Du ska få se att dina åkrar kommer att flyta bort för dig. Håll käften på dig, du. Och jag tar det lugnt, ta det lugnt. Du, Håkansson, rulla hit honom, du, så ska jag ta igenom min kinga. Ja, det är ingenting att skratta åt, du. Tänk att inte käften har gått och le på dig som du har klappat med den nu de sista 8 dagarna, va? Tycker du att det är någon fason att en stor stark bonde ska ligga i sin säng som en annan gipsgubbe i början av juli där höet står ute och allting? Ni bönder blir visst aldrig nöjda, va? Gnäller om det är lite torrt. Och så regnar några droppar. Och då blir det ett jäkla gnällande för det också. Har du tagit någon skada av det då? Va? Fan skulle vara gudfader och hålla vederleken åt er bondtjuvar. Ja. Vad flinar du åt? Ja, det skulle vara mycket roligt att visa upp dig för prästen där hemma. Jag pinner där, jag pinner åt honom. Jag klappar till honom, syster. Ta filten och slå den i skallen med. Förresten, har ni någon barometer här på sjukhuset? Jag skulle vilja se hur det vädret blev imorgon. Det blir regn då med. Akta dig, du, så inte jag tar och knäcker den andra armen på dig också. Gå och titta på barometern, syster. Akta dig, du, så inte jag ska ta och sätta upp det på motorcykeln igen. Då får vi se hur det ser ut när du kommer tillbaka. Ditt stora... Nej. Göran! Goddag, Perro! Goddag på dig, du pojke! Ska du till? Jo, det är klart, vad går det? Ja, det är Göran, det är min brorsa. Goddag! Jag tog med mig några tidningar åt dig. Det var snällt. Har du sett ett sånt väder, va? Ja, det är inte förfärligt, va? Ja. Men om det är helt oroligt för sig kan jag tala om för att det är bärgat och klart alla redan. Va? Mm. Sigrid får ta om det. Ja, hon kan jobba. Ensam? Nej då. Dina inhysningar på logen äter till på fritid och söndags. Ja, de har avbrett arbetet på logen för att få höet under tak åt dig. Ja, så där har du gjort en investering, skulle de säga, hos Fredriks. Men har du Viberg och alla upp? Olle och ett par till, ja. Ja, så är någon mån. Titta. 3 blåser på vänster kratta och 2 på höger. Ja, det svider som satan.
Slå på lite smör du, det hjälper. Sulfa ska vara sulfa. Penicillin, farbror, det är modellen. Sulfa. Det där begriper du inte. Sulfa. Nå, har du träffat Kerstin då på sista tiden? Nej, det har jag inte. Jag har faktiskt inte haft tid. Aha. Vad är det här för någonting då? Jo, här ligger jag som en annan gipsgubbe. Ja, men käften är frisk. Ja, och så slipper du gå upp med tuppen också. Ja, vi ska börja med trädan nu så smått. Ja. Vad är det? Jag tycker så jäkla bra om dig. Så. Ja. Ja, du kan nog ta ett med ro, du. Med ro? Här? Åh, oh, skulle tro det. Först har jag den här tjocka eländet här och dras med. Och så har jag ju mitt ben i den här ställningen, så det är inte bra. Värsta är att det kliar så jäkligt. Mest in under. Ja, det är väl ditt fel det också. Ja, det är klart det. Säg, farbror. Ja. Tror du att jag skulle kunna sköta en gård? Nej, på riktigt sagt, det tror jag inte så. Men varför det då? En farfar var ju bonde och du är bonde. Ja, men tror du är stadsbo. Och det är en stor apparat med en gård, förstår du. Hur lång är lärotiden då? Ja, det är en 20-30 år det. Ja, en del lär sig det aldrig. Men börja med att sprätta dynga du. Ja, så du säger det. En del lär sig aldrig. Nej. Hörde du, håll. Tjenare, hej! Göra det gamla rävar, är du som inte åker? Ja visst, ser du. Vad fan är du kör? Skit! Marianne, hej! Vad du ser fantastisk ut, har du vunnit pris i plöjningstävlan? Vad du är brun! Det är bara dygga. Hej! Varför är allt idag kommer ni ramlande? Har vi tänkt till fjällen? Vi tänkte ta dig med. Men vi kanske stör agronomen, va? Nej, det är inte farligt, jag ska hem i alla fall. Sen. Kör bara fram till första trappan där, jag kommer efter med vagnen. Mm. Det finns, va? Hej! Det är allvarligt med att stanna här i alla fall. Nej, stick in och hämta dina penaler nu så sticker vi. Nej, jag kan inte det, ser du. Vill du för sakerna ha fina fjällveckor för de här platta åkrarna? Är inte klok? Är det någonting särskilt som håller dig kvar? Ja, dels måste jag hjälpa farbror med arbetet och han är inte arbetsför än på länge. Och dels ska jag inte svika kamraterna. Ja, vi håller på att repetera en pjäs, förstår ni. Ja, så är det en del andra saker. Spelar du teater med bönderna? Ja. Vad betyder det om 100 år? Inte ett dugg. Men just nu betyder det en hel del. Dessutom trivs jag här. Det förstår ni väl. Göran har gått och blivit förälskad. Han är ju överallt måttan kär. Var inte fånig. Vad heter hon? Kerstin. Kerstin. Vilket härligt hemstickat namn. Men om jag ber dig komma med. Då gör du det. Inte sant? Älskling. Jaså, var det hon? Rätt snygg sak, va? Men jag gör mig foton på att hon luktar ko. Det är rätt sent. Hästarna måste ut på bete. Nej, hörni, sluta med det jobbet nu. Vi måste repetera. Vi har ju premiär snart. Rollen kan det rollen. Ja. Ja, det är bra. Men hörs för gösse namn, säg inte mig och sig och sad och lad och sånt där, utan prata som en vardagslag, va? Visst. Ja, då ska vi höra här då. Sylvia, kom. Så tjena dig, Göran. Var är Kerstin? Har du inte kommit än? Nej. Varför inte det då? Ja, det ska väl du veta. Jag åker och hämtar sig i bussen, va? För vi börjar med andra scenen.
Låter det fult? Har ni inte sagt med far att jag kunde vara god nog till med ett inspektor Järnbom eller länsmark Nickmar eller själva stadionkt ifrån Sokna? Nej, Sylvia, det måste vara en känsla med också. Har du ingen känsla? Du har väl hjärta i kroppen, har du inte? Ja, ja, men ta fram det då! Tyst, säger jag, flicka! Det är synd och skam att låta fader Sven och mor Lisa höra Tocke storaktigt prat. Och redan i förslag sa de inte skena skräddare sen från Arvika fria till mig att åka halvarstopp. Nej! Nej! Publiken då? Ska inte de höra vad du säger? Tommet igen! Borrera ditt förslag! Sade de inte skena den där skrädda istället för Arvika fria till mig att åka halvarskap som han inte passade sig för mig för att jag inte skulle ha en riktig herrkarl eller också en grov förmögen bonde? Sade ni inte det, ni? Nej, jävla bönna. Håll tryften inte! Förlåt att jag kommer och stör så här. Jag undrar om det går an att få träffa fröken Kerstin. Åh, det går nog för sig. Hon är åt laggården. Tack. Kerstin, vänta, jag vill tala med dig. Daniel! Jag vill inte göra dig illa. Nej. Nej, men då springer du ju bara. Går du med, jag vill inte se dig mer. Du, vi har en del att tala om först. Alltså. Släpp då då. Tror du jag springer för dig? Tala om varför du gömmer dig, va? Min sak. Men det är föreningens sak också. Och vi tror att du var förenorig för att bara ge katten i allt annars. För ingen orsak alls. Vad vet du om det? Men Kerstin, vad är det med dig? Du, tror du det är roligt för mig att stå här och gräla på dig, va? Verkar som du tyckte det. Kerstin, du, har du glömt så goda vänner vi var, va? Ja, länge sedan. Ja, men de andra då? Ja, klart jag inte ville svika de andra. Jag kunde inte göra på annat sätt. Mitt fel alltihop. Mitt fel? Vem av de här flickorna är du kär i? Den ljusa eller mörka flickan? Kär i? Ja, kär. En utav dem kallar det älskling. Åh, din lilla toka. Det ordet betyder väl ingenting. Det är bara som man säger. Vi var skolkamrater hela bunten. Du. Göran. Mm. Jag såg det tillsammans med de där tre. Det är allting som förstört. De var samma sort som du. De var inte alls där lik. Jag riktigade på något sätt. Hade du ropat på mig då, hade jag inte kunnat säga ett enda ord. Men därför behöver du väl inte gömma det? Jo. Jag vill inte se det mera. Om jag såg dig så skulle jag smälta igen. Som vax. Kerstin. Får jag den där blomman av dig? Det får du inte. Då tar jag den. Vad är det för märkvärdigt med min blomma? Kan du inte plocka den själv? Jo, visst. Men det är inte detsamma. Stackare. Hon är redan viss.
stackars lilla blomma. Man aldrig får bli blomma mer. Varför skulle jag plocka dig? Nästa sommar växer den nya. Lilla blomma. Hon bara fick leva en sommar. Sommaren är ju så kort. Det drar ihop sig. Det blir nog åska ikväll. Åh, jag är sämning. Åh, de kommer att gräla på mig när jag kommer hem sent. Har de inte vet att jag spelar teater också. Får aldrig vara med. Du kanske ska hem och sova i alla fall. Mm. Det är detsamma. I vintern får jag sova. Skulle säga om de såg mig här. Regnar ju. De visste. Skulle de spärra in mig i ett stort, stort fängelse. För inte du kunde få tag i mig. Jag skulle klättra över muren. Över alla syntes ingenstans efter den natten, varken på bron eller vid bäcken eller vid logen. Jag väntade på henne och visste inte vad jag skulle göra. Det var som om hela bygden med ens hade blivit urblåst och tom och kall. Jag började förstå vilket själsligt tryck hon levde under. Ensamhet. Det låg som en dov spänning kring Fredriks de dagarna. Och jag vågade mig inte fram till gården för att inte göra det värre för henne. Veckor hade väl gått, medan det sprängde i bröstet av längtan att se henne igen. Ingen sa något, ända tills en dag. Vad du tittar långt. Tycker kanske att du har burit det skamligt åt, va? Vad vet du om det här, va? Ja, jag vet. Jag kan tala om för dig att de tycker att du har fördärvat Kerstin. Och kanske har du det också. Är det kärringarna som inbillade det, va? Lär dig tala anständigt om hyggligt folk, det ber jag dig. Förresten, du gör dig iväg härifrån, men hon får vara kvar med sitt rykte, hon. Det är lätt att bli nersvärtad, men inte lika lätt att bli ren igen nu. Nu pratar du precis som prästen, det är exakt hans ord. Och du är så jävla helig så hela ditt innersta är svart av det. Du har ingen skam. Skam? Har du? Är det religiösa nuck och förbehållet av skam, va? Du borde vara lite mänsklig och förstå istället. Du skulle äta ut medan det var tid att skaffa dig en karl, så tänkte du på annat vis nu. Sigrid, förlåt mig. Du, förlåt mig, jag menar inget illa med det. Glömde, va? Tror du egentligen jag har haft det? Gått här i mors ställe. Med tre småsyskon sedan jag var 15 år. Om jag bara hade kunnat komma härifrån. Det var alltid så mycket som måste göras, måste, förstår du? Och jag tänkte, nästa år ska jag väl bli fri, eller nästa. Du ser själv. Här går jag.
utanför allting. Du spinner in det därför att du vill ha det så. Gör dig fri, människa. Man kan om man vill det. Nej, du, livet behandlar en efter behag om man vill eller inte. Ja, därför att man inte törs annat, ja. Törs? Du tror kanske att Kerstin gömmer sig för dig därför att hon inte törs träffa dig. Men jag kan tala om för dig att de har skickat bort henne från gården. Ändra på det om du kan. Vart? Vart har de skickat henne? Sigrid! Kerstin! Att du kom. Och jag har längtat efter dig. Och jag tycker om dig. Jag tycker om hela dig. Jag skulle vilja gömma mig någonstans. Ta bara du är med. Kerstin, vi ska alltid hålla samman. Det ska aldrig bli någon annan än du. När jag har det så här helt och hållet för mig själv, då är allting bra. Då vill jag inte härifrån för allt i världen. Du måste nog vända om. Jag måste inte. Ingen kan tvinga mig. Jag tycker om när du ser på mig så där. Så får ingen annan se på mig. Titta på vattnet, Göran. Det är fullt av silver. Du, ska vi bada? Vill du inte? För dig är jag inte blyg. Det är som om du var en del av mig själv. Det är som vi hade hört ihop jämt. Först in i vattnet. Aldrig ska jag glömma dig, Kerstin Lill. Men snart. Du reser bort. Jag stannar här. Jag stannar hos dig för alltid. Är du glad? Mer än jag någonsin kan tala om. Vet du vad vi gör oss in på nu? Tycker så mycket om dig. Björn.
kunna bespara till resan. Jag står fast i vad jag har sagt. Osnurligt är bäst. Ja, men Göran, vore det inte bäst att du gav iväg i alla fall, va? Kan du ge ett förnuftigt motiv varför du vill gå här och förstöra dina möjligheter? Vi arbetar på att du skulle få det bra, mamma och jag. Och i gengäld kunde du åtminstone låta bli att vara otacksam, hoppades vi. Otacksam? Ni tror inte att jag hittar en egen väg? Det är hela felet. Du finner en sån vansinnig tokig väg. Bönder finns det nog av. Ja, så det vore det så, då skulle inte 24 gårdar ligga öde bara i den här socknen. Nej, så landsbygden behöver folk. Jorden brukas väl i alla fall, fast ingen bor i husen. Ja, är det inte så? Bra åkerjord ligger för fäfot. En gammal bonde som far din skulle vända sig sin grav om man visste det. För den skull behöver du inte göra min son till en dräng. Ja, men Göran kan ju gå och komma när han vill. Det ja, jag har en del saker ogjorda också. Jo tack. Jag vet att jag började spela Kasperteater och sjunga till luta för ungdomarna. Fan vet vad du tutar i mig. Det är någon slags sockenförsyn under hålan. Och för det tänker du kasta bort en framtid. Har du någon vidare tacksamhet mot hembygden och gården där du har vuxit upp? Det har du mig själv inte. Jag är tacksam mot ödet som lät mig slippa ifrån eländet i tid. Ja, och därför känns det dubbelt bittert att en son vill ge sig in i det igen. Ja, det där det håller nog att diskutera nu. Men Göran, det är nog bäst att göra det väg i alla fall. Ta din vinterfunderare på det här. Då tycker du kanske som far din att 40 tunnland, det är ju ingenting att kasta bort. Ja, du får i alla fall tid att tänka över saken. Och du är alltid välkommen hit, det vet du. Och så slipper du ju klappas med tuppen. Ja, hur blir det? Stanna, Göran? Nej. Fjällen eller Gösterstacken. Hur som helst är det skönt att allt är på sin gamla bog igen. Man känner sig som en ny människa när man har tvättat dammet av sig. Vad gör du efter uppropet imorgon? Ja, de närmaste dagarna menar jag. Jag vet inte. Tänkte fara ut på landet ett slag. Har inte fått nog än av henne där hon hette nu igen. Den hemstickade saken. En liten sommarförälskelse va? Och ja, man har ju haft sina misstankar. Räcker längre än sommaren, må jag tro. Och den stora kärleken på oss. En evighet som varar ett par veckor. Jag trodde verkligen att vi skulle för god för att bli överspänd. En bondtös antagligen med kladdigt hår och maskhetna tänder. Pappa, jag har alltid beundrat dig. Förstör inte nu genom att vara tarvlig. Så flickorna ut så på din tid. De andra brukar inte stanna kvar på landet. Hur gammal är hon? 17 år. Och du är 19. Rena barnkammar. För sånt nonsens tänker du kasta bort så mycket. Du kommer att skämmas när du får träffa Kerstin. Tack. Låt mig behålla en illusion. Låt mig slippa se nu. Jaha, skål då. Skål. Lennart Mattsson? Ja. Ja, du är långt borta, Göran. Du och allt vårt. Ingenting har varit så likt sen du for. Jag har fått komma tillbaka till gården nu. Jag känner mig så ensam. Allting har gått mig emot. Jag önskar jag var hos dig. Eller att du var här. Och när jag skriver till dig och inte bara tänker på dig, känns det som om du var närmare. Claes har frågat efter det också. Hur blir det med pjäsen? Vår pjäs. Göran Stendahl? Åh, Göran. Jag är så ledsen. Din Kerstin. Jag har kysst brevet där i kanten där krysset står. Det är till dig. Gösta Müller? Ivar Berg? Ja. Torsten Gren, ja. Bertil Dahlgren, ja. Oskar Viktorsson. Ja. Är Göran Stendahl verkligen inte här? Nej. Thank you.
här så hatar Gud och alla människor. Redan i himmel och jord. Nedar. Oh. Jag vill ju bara råda mig själv. Följa min egen vilja. Då kom de och sa. Du har syndat, Kerstin. Övertappad. Nu när jag ligger vaken om nätterna och grubblar. Så är det sådana stor runt omkring mig. Hytt åt mig. Att älska skulle vara något så fult och smutsigt. Men människan är ju skapad ren och god. Hur kan det någonting vara vult? Åh, Göran, hjälp mig. Leva medan jag är ung och kan leva. Ska jag hjälpa dig vara glad? Hemsökade vädersvavel. Gården står nu gott straffdom. Straffdom! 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 Sorgligt, Sigrid. De hade det ju färdigt och allting. Ja, det är gott straffdom nu. Nej, prata inte skit. Som vanligt folk annars. Du talar som en bok. Var nöjd med det du. Vad har regeringen förslag? Sade ni inte källan när jag skrev det sen fram? Vilka fria för mig att åka härvarskap som han inte passar sig för mig? Utan jag antingen skulle ha räckt det här karl eller också en grupp för ögonbonde. Sade ni inte det ni? Håll truten! De håller ju på scen. God dagen min gosse, sa han. Är det du som är Nils Jonsson från Frykstaden, sa han? Ja, det är god dag och dag. Gjorde jag den dunda bara, sa jag. Ja, det var bra det, sa han. Då ska du få gå med mig upp till berg och se om du kan bryta iväg åt mig. Ja, det kan jag väl göra, sa jag, Nella, här dunda part. Så gick jag bort och tog ett spett och så gick vi på väg upp till berget. Och där började jag bryta och bräcka och knäcka och... Alltså, bryta och bräcka så att det stod som gnister och... Stenflisor och gnister? Ja, stenflisor och gnister stod som myggdags. Det kan jag väl kring öronen på en... Fötter! Ja, fötter! Ja, och så kom han då och så slog han... Då slog dundrapart mig i näven! Jag håller på! Och då slog dundrapart mig i näven och så sa han det här att det är många länder har jag vurit, sa han. Och många människor har haft i min tjänst, men banne mig att jag haft någon sån enda som Frykstaden är, sa han. Det sa han till mig. Och sen gick han bort till ditt skåp. Jag håller på, så gjorde han gästet höger. Så gick han bort till ditt skåp som hängde där i hörnet och sen tog han fram bröd och sill och smör och... Ost! Men brännvin och så bredde han på en stor sup och så hette han in smörgås åt mig. Och sen åt jag... Nej!
och slog ihjäl en rejäl sup åt mig. Ja, det begriper de själva om jag säger fel. Ja, och så slog han ihjäl den där supen och sen levde jag gott och åt och hade det allra tidigt bra i flera dagar där. Och bränt bra betalt fick jag också på köpet. Jag kan inte hålla käften på det här inne, va? Nej, men jag kan inte. Jag är nervös. Jag går hem med det här. Jag är fan med det här. Glad. Jag har aldrig varit så glad. Vem är att ta emot? Lyckligare slut kan det nog inte begära. Det var de väl undrat förresten. Bra, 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 bra. Hur har vi det på baksidan? Vi har det bra på baksidan. Vi blundar och drömmer att vi åker till världens ände. Vad säger du? Vi drömmer att vi åker till världens ände. Hör du, ska du följa med hem en dag och hälsa på? Ja, gärna, men de tycker inte om mig. Jo då, de kommer att bli alldeles galna i dig. Vad är det du gör? Jag försöker kyssa dig på ryggen, känner du det? Ja då, jag känner att det krafsar någonting. Men hör du, vänta ett slag så ska du få en riktig kyss att ta mig. Jag väntar. Kerstin! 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 Hör du mig? Kerstin! Det var någonstans som slagit mig. Känns om att bli kvar. Du ligger så illa. De ska hjälpa dig. Nej. Men Kerstin, hur är det med dig? Det känns inte så farligt. Bara jag inte ligger stilla. Var inte rädd, Kerstin. Kerstin, jag ska hämta hjälp. Kerstin, Kerstin, jag måste. Jag ska springa allt vad jag kan. Nej. Stanna. Hjälp oss. Är det inte Bärs lilla tös? Vi mötte en fullt årig bil. Jag kan inte gå ifrån henne. Skaffa hit en ambulans fort.
Ja. Kom. Det är så kallt. Det är inte vinter än. Det var ju sommar idag. Hårda vind har blåst över ett människobarn i dess fagraste blomning. Hon föll som ett offer på förvillelsens altare. Den nya tidens framfart har också hänsynslöst dragit in i vår lugna vrå av världen. Men vad tjänade detta offer till? Gud alena vet. Kanske menade han det som en varning till oss andra. Kanske ville han säga: tung faller domen över hänsynslösheten, förvillelsen och egoismen. Tung faller domen över förföraren. Ty, säger jag eder, den som förför en av dessa mina minsta, honom vore det bättre att en kvarnsten hängde som hans hals och han sänktes i havets djup. Guds straffdom faller tung över människorna. Men dock är det bättre att en människa faller såsom en förfärande varning än att hela folket förgås. Amen. Av jord är du kommen. Jord ska du återvada. Jesus Kristus, vår frälsare, ska uppväcka dig på den yttersta dagen. Kära Kerstin, vi, dina vänner som står här runt omkring dig, vi kommer alltid att minnas dig som den solstråle du har varit för oss här på trakten. Ingen vet väl varför du måste offra ditt unga liv. Men ett vet vi, att ingen människa har rättighet att döma. Till den som dömer ska själv en gång bli dömd efter samma lag. Det enda rätta här i livet är ju att människorna älskar varandra. Ty störst av allt är kärleken. Skulle du straffas för det? För att du vågar vara dig själv, för att du vågar leva. Ja, då vore livet inte ens värt att leva. Det blir tomt efter dig.
Och vi kommer att sakna dig och minnas dig. Kerstin heter jag.